Pappa? Ja? Vad är Kama Sutra? Pappa! Oh, vad fasiken är det här? Är det din bok, pappa? Ja, du. Jag kan inte se det här ifrån, du. Varför är hon naken, tanten? Ja, du förstår. Hon blev sjuker. Hon fick feber. Så bry dig inte om det, du. Har hon fastnat? Maten är klar. Nu finns 10 nya rätter från familjen Dafgård i Källby. Hoppas det smakar. Pappa, i den där boken... Man pratar ju inte med Martin.